Vi kommer faktiskt idag att hålla på med ett enda bibelord. I bästa fall så blir det att vi faktiskt får se lite nytt, eller åtminstone med det som utgångspunkt ser något som inte har sett tidigare. Jag var med och startade en arabisktalande församling i Skärholmen i Stockholm för många år sedan. Och när vi skulle ha själva startmötet, vi var lite fler än vad vi är här nu och de talar ju arabiska. Men så uppdagades också att några av dem talade arameiska, alltså Jesu modersmål, som jag ofta ansett var hans modersmål. Och då läste vi det här bibelordet som du hade i början här, om saliga. Och då hade jag precis liksom börjat fundera på vad stod det för. För troligt, traditionen säger att Jesus satt i stöttning ner mot Kafarnaum, eller Kafarnaum som vi säger. Och alla som skulle översätta det säger ju Kafarnaum, alltså ett Nahums by, skulle det betyda. För jag gjorde en grej med det. Och då var det en av kvinnorna där som, jag ska inte säga att hon exploderade, men hon varit enormt igång. Och så att det är fullständigt fel så. Ja, det var jag nu. Mitt i talet där så. Det är helt fel så. Och så berättar han då om sin bakgrund. De talar fortfarande arameiska hemma. Och vi talar om när Talita kom in och fick oss en nät ungefär. Och de här uttrycken hennes kvar. Och så nej så, det betyder inte så. Kaffrenation, det betyder salig. Eller blessed. Och så säger hon det, för absolut är det så arameiska så. Så hon menade då, för mig var det, jaha, Jesus leker med ordsnamnet. När han säger Sala, alltså verkliga Kapernaumbor, det är de som gör, och så saliga de, att det är sant. Vet inte, jag kan inte belägga, men hon var så ivrig, så att jag kan det här, för jag har vuxit upp med alltihopa så här. Det var liksom, hon tittar på sina väninnor som nickade så instämmande. Kanske en sån här gång kan få bli att man faktiskt ser någonting. Det kommer att vara en text som du har förmodligen läst många gånger. Du har åtminstone citerat vissa delar i det, eller sådana kända eller meningar i det. Och det är ifrån Hebreerbrevet. Det är 13 kapitlet, första till 8 versen. Det här bibelordet kom, ni kommer att se ett tråkigt PowerPoint-visning idag. För det kommer i stort sett att vara den här hela tiden med lite varianter. Men vi vill se hur det kan göra. Jag vet inte, brukar ni göra så att ni läser? Det här är Bibel 2000. Och den kommer jag ha här, så kan ni läsa vilken översättning ni vill. Och danska och allting, det är Guds ord alltihop. Men så skulle vi kunna göra så att vi läser, att vi tar några verser var? Är det okej? Okay? Börja du här och så hakar ni på sen. Läs några verser och så läser vi de här. Första till 8 versen. Okay. Får jag läsa på engelska? Eller ska absolut, kör din översättning du har, bara vi begriper dig. Okej, det tror jag man gör. Sacrifice is pleasing to God. Let brotherly love continue. Don't neglect to show hospitality to strangers. Thereby some have entertained angels unawares. Remember those who are in prison, as thou in prisons with them, and those who are mistreated, since you also are in the body. Ja, vi kan fortsätta nästa stället. Ja. Vem det är av er? Någon av er? Se till att alla respekterar äktenskapet. Var trogen mot den vi gift med. För Gud kommer att straffa alla som lever i sexuell löslätthet och alla som är otrogna i sina äktenskap. Lev inte för pengar, utan nöj er med vad ni har. Gud har ju sagt, jag ska aldrig överge dig eller svika dig. Därför kan vi också tryggt säga, Herren är min hjälpare. Jag behöver aldrig vara rädd. Vad kan en människa göra mig? Fortsätt igen. Tänk på era ledare som har förkunnat Guds ord för er. Se på vad deras liv har lett fram till och ta efter deras tro. Jesus Kristus är densamme igår och idag i evighet. Det här bibelordet ska vi då syssla med. Det handlar ju om karaktärsbygge och integritet och så. Min utgångspunkt när vi tittar på det här, det blir kan man säga, en person som har anförtrotts någon form av ledande. Då skulle jag vilja påstå för här, och det är egentligen det första jag säger då, det är att allt ledande, om du är ledare i en församling, i ett företag, om du har en familj att gå före och leda,
så handlar det om, man lyssnar inte så mycket på vad du säger utan man ser vad du gör. När jag körde, jag hade i Pingstkyrkan för 2 år sedan då, när det var valrörelse, så hade vi partiledarutfrågning alla gång. Och då hade vi som rubrik, vi hör inte vad du säger, vi lyssnar efter vad som får dig att tala. Det vill säga, det finns någonting mellan raderna som jag tror vi alla egentligen, när man hör någon komma och sälja något eller ett budskap eller bara säga så här tycker jag vi ska göra, så är det väldigt lite orden som dårarna, utan det är själva intentionen bakom. Det är den man lyssnar efter för att förstå. Det kan du ha en god relation om man frågar varandra, älskar du mig? Den frågan går ju upprepa miljoner gånger och du förväntar dig ett visst svar. Det är ju inte så att du förväntar dig att en gång för alla höra det. Och sen är det sagt. Utan det är någon slags intention du är ute efter. Någon slags djupare sak som ligger bortom språket. Så är det med allt ledarskap. Det vill säga, det du läser av, det är egentligen, vad är hon eller han egentligen ute efter? Alltså inte bara, vad säger man? Det går ju att säga, skriva ner precis de här orden sades. Men man kan ju ibland känna att det var egentligen någonting annat som förmedlades. Du kan lyssna på ett offertal i en församling om man talar om lidande barn eller något. Men det du hör, det är att de här behöver pengar för att de har dålig kassa i församlingen. Det kommer de inte att säga. Men det finns, förstår ni det här, det finns en slags underliggande sak som vi egentligen registrerar och bär med oss. Det som själva intrycket utav någonting, det ligger bortom det som vi bara kan säga. Till och med kanske bortom det vi kan göra. Även om gärningar talar mer än ord. Det stod så här. Det är det här. Se på, alltså om man säger det här då, tänk på era ledare som har förkunnat Guds ord för er. Se på vad deras liv förde fram till och ta efter deras tro. Det är rätt intressant med tanke på karaktärsbygge. Paulus han säger, ta mig till föredöme. Det sägs att hebreiskan, jag vet inte om någon har gjort lumpen i Israel, men att man fortfarande använder Jesu uttryck för mig. Man pekar inte med hela handen och säger gå dit, utan man säger följ mig i ordgivningen. Jesus säger det, följ mig eller ta modell av mig. Paulus säger, ta mig till föredöme. Det är alltså hela tiden så att det är själva livet. Se på vad deras liv förde fram till. Det är alltså målgången som är det intressanta, inte starten. Den kommer att ha betydelse kanske. Men att ett helt liv anser att det är andra än jag själv som har ansvaret för det som händer i mitt liv. Det går ju inte, utan det handlar om att en ledare, det första du måste leda, det är dig själv. Du kan inte förvänta något förtroende från någon annan om du inte själv litar på vad du gör. Det vill säga, se på vad deras liv förde fram till. Om man tänker sig så här, den här bilden här tar några gånger. Jag vet inte om ni tittar på OS eller VM eller så när det är friidrott. Åtminstone brukar 100-metersfinalen vara, liksom, då tittar man på det liksom, Formel 1 på något sätt. Tänk er en sändning, ni de står där och de grejer och de har sig, de går ner i startblocken och så får startskottet. Tänk då om den stackars bildproducenten att det låser sig i bildmixen och det enda han kan filma är starten. Och man hör publiken vråla och skrika och man hör allt, men man ser bara startblocket stå där. Väldigt många människor lever på det sättet. Det är alltså inte vad deras liv förde fram till, utan man hänför allting till hur det var. Jag har så här jobbigt i mitt liv därför att jag hade så dålig barndom. Ja, det kan du väl säga något år. Men sen måste du faktiskt resa dig. Eller jag blev så orättvist eller orättfärdigt behandlad. Eller jag möter ganska många som skyller sin avfällighet på att ja, jag var i en kyrka och ungdomsledaren gjorde sig och så. Men snälla, lämna den ungdomsledaren. Jag känner massor av ungdomsledare som är fullständigt knäppa. Men jag är ändå kristen.
Hänger ni med? Alltså det får inte vara, om man hela tiden fokuserar och skyller ifrån sig. Jag gör något dumt på ett kalas allmänt, någon party, någon AV någonstans. Och så blir det lite too much. Och sen ska man ursäkta sig på jobbet och säga, jag blir ju full. Ja, skulle det göra att du inte är ansvarig för det du gjorde? Du är ansvarig för att det bara är väg dit. Det här karaktärsdraget, jag vill säga, det får vi alltid kämpa med. Med våra egna liv. Självklart påverkar den då vi var då. Självklart så är det skillnad att växa upp i Djursholm eller i Gottsunda. Självklart är det skillnad. Men det kan inte vara så att det avgör vad livet för fram till. Paulus han säger så här, jag har målet i sikte, jag fightas, jag slår inte luften när jag boxar, så jag liksom ger allt. Återigen tävlingsarenan då. Därför att man har mål, se på vad deras liv förde fram till. Så bedöm inte ditt eget liv utifrån historien. Utan låt det som dominerar vara den framtid du har. För då kan man ta ledarskap. Om någon kommer och frågar så här, kan du berätta vägen för mig? Ja, var ska du? Ja, jag vet inte riktigt. Nej, då kan du ta vilken väg som helst. Eller hur? Då kan du gå precis var som helst. Så uppträder ju många med sina egna liv. Jag vet inte om jag ska. Ja, men då kan du ta vilken väg du vill. Inget kommer att vara mer än fel, vill säga. Men vet du vad du vill så får du helt plötsligt styrfart och kan leda dig väl. Se på vad deras liv förde fram till. Det som är intressant här, det är, att den här kopplar till Jesus. Vi kommer återkomma till det flera gånger sedan. Ser det där, se på vad deras liv är och ta efter det. Jesus Kristus är densamme. Vi läser den här 8:e versen, har ni säkert skrivit ner någonstans och broderat någon tavla, höll jag på att säga. Men det handlar om att föra sitt eget liv. Det vill säga, ta Jesus. Tänk på era ledare som har förkunnat Guds ord. För flera, kanske till och med författaren, om det nu var, i Hebreerbrevet, som har ju faktiskt direkt tänkt fram på Jesus som modellen. För det här vad det livet förde fram till. Bibelmaterialet är ju oerhört sparsmakat runt omkring Jesu mesta del utav hans liv. Vi får veta att han blir 12 år och sen händer något som inte, vi har ingen aning mer än att vi förstår att han växte och blev visare och var Guds och människors välbehag. Och sen träder han fram under en drygt 3-årig period. Och målsättningen, när Herodes, högsta makten, i Sverige hade vi säkert börjat säga så här, ja visst, vi hade börjat så här, starta en kommitté för att anpassa oss. Men Jesus sa, hälsa den räven. Idag och imorgon så driver jag ut demoner och vad det nu han gjorde. Hälsa den räven. Idag och imorgon så har jag annat för mig än att boka in högste ledaren i hela området i Romariket. Han får lugna dig, för jag har ett mål med mitt liv. Se på vad deras liv förde fram till och ta efter deras tro. Så det vill säga, när man bedömer någonting i det egna livet eller så, börja tänk lite längre. För det är det som i grunden blir karaktärsdanande. För börjar man att tänka på sin karaktär, det är sällan uppbyggligt. Men om du börjar tänka på vad du vill, så blir det enklare att justera upp det som är mitt liv och min karaktär. Livet blir alltså viktigt. John Lennon, han sa något bra tycker jag. Life is what happens to you while you're busy making other plans. Det här är ju den som inte vet någonstans var man ska vara. Du säger livet rullar på bara. Och man har det här klart för sig. Jag antar att flera av er har kalendrar. Tänk i de banorna att det du tillåter i din kalender, det är det som så småningom kommer att vara summan av ditt liv. Om du tillåter alla andra att boka in dig på sånt som inte är okej. Det behöver inte vara några stora frestelser eller så. Men man kan liksom ta snällhet eller slapphet eller inte vet jag vad. Tillåta andra att dominera. Ja, då kommer du ju ha precis så här som Lennon säger.
Du håller på med massa planer och tankar, men livet pågår. Så det är ganska enkelt om man nu får leva. Så det är ganska enkelt om du följer din kalender. Så kan de flesta av oss under några årtionden, om man har förmånen att vara frisk eller så här, så kan du säga att livet blev det jag bokade in i kalendern. Och så säger man att vi inte kan styra våra liv. Du styr det fullständigt. För om du har någon grej som, åh, det där igen. Kan man säga nej då? Eller det här leder helt fel. Jag vill ju inte det här. Ja, men boka bort det då. För egentligen är det där själva slaget avgörs. Jag har aldrig rökt, konstigt nog höll jag på det. Jag har inte ens tagit ett blås. Jag vet inte vad jag talar om. Jag har suttit med många som att det är jättejobbigt att sluta röka. Och då lärde jag mig av någon som kunde branschen, höll jag på att säga, sluta röka branschen. När vinner du seger över rökningen? Ingen vill ju röka längre. Jag uppväxte ju en tid när man skulle gå ut och röka utan. Gjorde man inte det, då var man utan. Och det tillhörde jag. Jag var ju uppvuxen i en frikyrkoförsamling och så jag var ju liksom 70. Så var det. Men där, alltså, hur ska du sluta röka? Ja, det är ju inte när du har ciggen på dig och blir röksugen. Det är ju då du ska visa karaktär. Utan det är ju när du står där vid den där draggrejen och ska köpa. Mm. Det är då du ska säga nej. För har du inga cigaretter, då kommer du inte att röka. Jag skulle inte kunna börja röka med minnen att jag går och köper cigaretter, eller hur? Väldigt enkelt. Nu vet jag att det inte är enkelt att övervinna ett begär som helst. Men det är väldigt enkelt därför att det blir en logik i det. Så var noggrann där. Jag rullar på, ni får hojta. Jag kanske har lite inledning så här bara. Här var det här då. Tänk på era ledare som har förkunnat Guds ord för er. Se på vad deras liv förde fram till. Alltså det här är det som är själva grunden för allt karaktärsdanande. Det är att tänka på vad livet för fram till. Jag vill vara en bra förälder om jag börjar vara där då. För alla sådana här frågor om våra liv handlar ju mer om vad vi gör med våra intentioner än att vi har fina tankar. Vi har ju sådana här urskuldningsgrejer. Jag vet inte om du håller på med det, men jag tror vi alla gör det lite grann så där. Om ska hitta på, vi är ute och kör i trafiken och så gör man en riktig blunder. Någon annan gör det. Kör mot rött framför dig och du är omedelbart igång och talar om hur förfärligt och hemskt och så vidare. Men om du själv skulle göra det, så gör de flesta av oss att vi börjar säga, ja men jag var bländad och det var så mycket trafik och det trafikhuset står tokigt och det var nog faktiskt gult. Känner ni igen den här? Ja. Det vill säga, vi har väldigt... Vi tänker alltid på någon annan att det är krasst. Det de gjorde är det som gäller. När det gäller oss själva så är det ofta intentionen. För jag ville ju väl, men det blev fel. Alltså skulle det vara okej. Jag vill ju så väl. Och därför har jag väldigt svårt att styra om saker och ting. När det väl... Själva ledandet utav sig själv. Det är det handlar om. Naturligtvis vara villig att erkänna fel. Men samtidigt vara väldigt tydlig med att jag är på väg åt något annat håll. Det är inte mina historiska brister. Utan det är mitt mål som definierar mitt liv. Nu får man ju inte, jag förordar inte det här att man ska ha någon total isolerad konstig typ som bara bryr sig om sitt eget alls det. Men för att kunna sortera det som är karaktär, då faktiskt ta ledningen över sitt liv. Inte det som har hänt, det kan du göra mycket åt. Men det som ligger framför. Ganska ofta så har människor fått domar över sig så att säga i sitt liv. En ganska vanlig grej är att någon obetänksam lärare sa att du ska nog inte sjunga i kören. Och så tror man att man inte kan sjunga och även tystnar man. Stor del av vårt folk står tysta därför att de tror att man inte kan sjunga. Därför att någon sa det för länge, länge sedan. Och sen har jag naturligtvis inte tränat på att sjunga heller. För jag kan ju inte sjunga. Och eftersom jag inte kan sjunga så är det ju inte intressant att försöka. Det skapas att man blir låst av det här. Om du däremot får höra någon som säger du har världens bästa sångröst, fortsätt.
Ja, då gör du ju det. Oavsett om det är sant eller inte. Med den där sångrösten. Det vill säga att vi blir väldigt ofta när det gäller vår inriktning i livet. Vad vi får höra om oss själva. Och det mesta vi hör om oss själva, det är vad vi själva säger till oss. Det är ganska få som gör det, får den inputen som styr. Utan det är någon slags självuppfattning. Ofta vad vi inte är. Tänk på era ledare. Tänk på dem som nådde ett mål med sitt liv. För där börjar allt karaktärsdrag. Så att när man tänker på de här frågorna. Så det blir väldigt lätt om man ser rubriken. Jag kommer inte exakt ihåg hur rubriken är. När man någonting om karaktär och så vidare. Då blir det väldigt många, i synnerhet alla vi som nu har något pinsbakgrund, det var ju många av oss, så glider det väldigt över i syndakataloger, snabbt över det här. Vad är tillåtet ute? Hur mycket ska jag leva i seger på det där området och så? Och så får vi fokus på händelserna istället för riktningen. Tron är inte, en som har stor tro i sitt liv, det är inte den som tror Gud har mycket. Utan det är den som går åt rätt håll. Det är inte steglängden som avgör tron. Det är inriktningen på tron. Hänger ni med? För om du tar stora steg åt fel håll. Så blir det fel. Det viktiga är att du har som människa. Har inriktningen klar. Den kan under långa perioder vara dimmig. Och man har inte profetisk kraft att man kan peka ut allt det där i sitt liv. Absolut inte. Men du måste ha vissa grundläggande grejer klara. Vem är jag i förhållande till olika saker? Om jag inte röker så köper jag inte cigaretter. Det är liksom klart. Och till slut så blir det här en så stark vana även där. Så jag faktiskt aldrig funderar på att köpa cigaretter. Jag var så sugen eller begriper mig på det. Därför att jag har övat en vana. Nu säger inte jag att om jag skulle vilja starta en rökning utanför pingkyrkan eller i stan. Av det enkla skälet att är det några som ska jagas överallt. Jag tycker det är så synd om rökarna. Eller hur? Inte nog med att man förstör sig, man ska dessutom vara utstött. Tänk om du kunde stå där. Jag skojar sagt att du kan bygga någonting utanför pingkyrkan. Du som röker, välkommen att röka här. Du kommer också till himlen lite snabbare. Någonting åt det hållet. Alltså någon slags generositet. Ja. Se på vad deras liv förde fram till. Och så stod det så här då. Ta efter deras tro. Ta efter deras tro. Och här är det då de teologiska gränsdragningarna. Jag tycker det passar om man är på STH. Hade jag varit i framför businessfolk nu så hade jag talat om gränser i affärslivet. Men du tar det teologiska gränsdragningar. Vår tid bjuder väldigt mycket på att man är ute på en resa, brukar det heta. Man gör upptäckter och nästan alltid är de upptäckterna det som tidsandan trycker på att jag ska upptäcka. Det är väldigt få som har ägnat sig åt det nya testamentet i princip. Helt ägnat sig åt när det gäller de här frågorna, nämligen omskärelsen av hedningar. Apostlagärningarna upptas ju av det i praktiken. Vi håller på med helt andra saker därför att tidsandan trycker på om andra frågor. Här tror jag det är viktigt att den som har ett mål måste också ha fasta punkter att utgå ifrån. Det enda sättet att veta var jag är på väg, det är att ha en punkt att gå till, men också faktiskt orientera sig där jag är. Som kristen, allmän bekännare, men klart börjar du sen och kallar dig för kunnare och läser teologi och allt som nu händer här. Då tror jag att det här, ta efter deras tro, alltså det de trodde på. Var försiktig med förändringar. Allt eftersom det blåser i tiden. Därför att det kommer så småningom att leda fel. Vi har ju någon slags modernistisk, eller vad det är, vill säga positivism. Att vi är mycket bättre än de som gick före, det är ungefär som vi tänker. Eftersom vi har bil och inte hästskjuts så är vi smartare. Alltså få saker är ju dummare än att tänka så. Och i synnerhet när det kommer de här inre, de stora värdena. Ta efter deras tro, ta efter Jesu tro.
Jesus han är densamma, jag återkommer snart till det. Men ta efter deras tro. Låt alltså det finnas vissa saker. Det här kommer inte jag att jobba. Några sådana här saker som vi säger. Alla ni har hängt HBTQ och äktenskapsfrågor nu, den är viktig. Men jag tror att det här äter sig mycket djupare in i själva kärnan. Är Jesus fysiskt uppstånden? Ja eller nej? Och den får man inte liksom skruva den. För börjar man att svaja, ja men då blir det plötsligt vår egen uppståndelse. Inte möjligt. För om inte Jesus uppstod fullt ut. Att jag säger så, det är att det finns delar, inte så små delar av vår kristenhet, som inte längre mer än säger uppstånden. Men man menar det inte. Det vill säga vi hör någonting sägas, men vi vet att det är något annat som egentligen förmedlas. Jag slog med en kollega i ett annat sammanhang. Vi pratade just om de här frågorna. Och det var mycket begravningar i den här församlingen. Och hon hade då klart deklarerat att ut på resa. Ekumenisk resa och slag som var på. Där vi pratade mycket teologi. Då. Hon kan säga att vi hade väldigt trevligt, men var inte överens i en enda fråga. Och så kom vi till det här med de här djupare. Och så, men när du står vid en grav och talar, du måste ju ändå tala med uppståndelsen. Du måste ju tro att mirakel kan ske, för det var det problemet var. Nej. Ja, men står du rakt upp och ner och ljuger? Eller? För du säger, ja, jag säger att vila i fri till uppståndelsen morgon. För det tröstar ju de anhöriga, men jag tror inte på det. Alltså då hamnar man i ett läge. Det, så att säga, det, min egen inre falskhet spelar mig spratt. Där tror jag, jag skulle bara vilja säga, var noggrann där. Ta noga vara på de här, vad ska vi kalla det för, inre signalerna när det gäller teologi. Läran, för de allra flesta frågorna, jag brukar säga så, det gäller alla möjliga frågor. Äktenskapsfrågorna, allt det här i texterna. Mitt problem med Bibeln är inte att den är svårbegriplig, utan den är, att den är så enkel i de stora frågorna. Det liksom är fastslaget en gång för alla. Det är mitt problem. För sen ska det ju så att säga applicera sitt församlingsarbete eller i människas situation. Och då gäller det att vara både själavårdande och pedagogisk och så. Men mitt problem är inte att bibeltexterna ska vara luddiga. Utan tvärtom. De är väldigt tydliga och klara. Du ska icke dräpa. Den är svår att förhandla. Rimligen. Men det är klart att det går att göra det också. Och så vidare. Alltså den är, för jag personligen har upptäckt i det här att följa Jesus och ta efter tron här, och de här ledarna. Så, vad har kännetecknat de som man har sett har nått ett mål med sitt liv? Jo, det är det fast en väldigt enkel tro. Att trassla till teologin, det klarar en barn och unga. Men att ta de stora frågorna och göra dem enkla, det är det ni ska lära er när ni läser teologi. Att trassla in sig några grekiska verb och ingen människa är intresserad och ingen bryr sig. Alltså, ni fattar vad jag menar. En förkunnare eller en förkunnare eller en som står upp som ledare i den typ av sammanhang vi är, måste vara det som är väldigt enkelt att följa. Förklara det enkla. Billy Graham, han sa så här, jag hur tänkte han att predika? Då sa han så här att jag ser 10-åringen framför mig. 10-åringen, det är inte 10-åringen begriper ingen. Alltså låt jag bli det. Och det 10-åringen begriper alla de viktiga sakerna. Alltså gör det enkelt att följa dig. Det ska inte behöva vara jo ena sidan och andra sidan. Och, då bara, ja, det visar att du är dåligt påläst då. I sådana fall. Om du tar de här fundamentala frågorna så blir det väldigt enkelt. Om du inte har det så, ja då måste du börja med en glidning i bibelsynen. För om det inte får vara enkelt där det är enkelt i texterna, då sa inte jag att bibeln är enkel överallt. Men i de stora frågorna är det där. Liv och död, himmel, helvete. De stora frågorna är hur vi ska leva. Om du inte tar dem som är skrivna, ja, då kommer det att vara en glidning som är nödvändig för att klara det. Då får du helt enkelt säga att ja, men det är inte säkert att Bibeln är normerande. Och vi vet ju det inte Paulus visste när han skrev. Och sådär,
försåtliga saker. Men det har du satt över allt. Det blir ju helt ingenting. Allt blir ett gungfly. Nu får ni rätta till mig där. Ni är till råg i hela brunnen. Ni kan slå på mig och vänta det. När är det kaffe? Klockan 10. 10? Och jag som var så sugen redan. Ja, vi ska ta bensträckare alldeles strax tror jag. Men jag kör lite till. Är det okej? Okay? Då tar det om 2 minuter bara så ni får röra på det. Ta efter deras tro. Om det är så att du i ditt liv kommer på något nytt. Och du märker att du förkunnar något som är nytt. Då är det med allra största sannolikhet en villolärare du har hittat. För tron, den tar vi över generation efter generation. Så att man inte, oh wow, nu har jag något nytt här. Som ingen har fått. Var försiktig där. För det enkla, det har andra upptäckt för oss. En god predikant har knyckt väldigt mycket från andra. För det är så det ska gå till. Har du mycket egna tankar, var lite försiktig då. För det är troligtvis heresidus urslamma. Hårdraget. Sen kan man ju få nya infallsvinklar på en gammal sanning och så. Men ni hänger med ungefär vad jag avser här. Ta efter deras tro. En bibeltext säger så här. Flytta inte en uråldrig gränssten som dina fäder har rest. Det är, i sin första betydelse är det uppenbart att det är en vanlig fastighetsgräns det handlar om. Eller marker. Flytta inte den. Det finns skäl till att gränsen är ställd där den är ställd. Det gäller också i tron. Flytta inte det som av hävd har funnits länge. För det kan finnas erfarenheter som vi saknar, som jag själv saknar. Som andra har sett så här ska det vara. Och det är klart att Herren sagt någonting, men då är det ju självklart. Då är det ju bara så att då gäller det. Jag tar helt enkelt efter andras tro. Så för att verkligen utvecklas så tar jag efter tro. Jag kanske stannar till lite här, så ska jag ta bara hur jag tänker när jag rekryterar medarbetare. För det har lite grann med det här att göra. Runt omkring de här ämnena vi har idag. Jag ska köra där. Har vi någon, jag kan ta någon av de här. Det är inte så att jag ritar för alltid på taget. Jag kan säga så här då. Att det är 3K som jag tänker i. Det är bara för att få pedagogiskt. 3K. Det första, det är karaktär. Hos en person. Då kan man säga så här. När man är inne i ett rekryteringsläge. Karaktär kan du aldrig ändra på. Det går inte att ändra. Den är liksom, karaktären är på något vis där. I ett givet tillfälle. Sen kan man förbättra eller kan säga, bygga sin karaktär över tid. Men det är inte så att du tror att om någon har snott pengar på förra arbetsplatsen. Så ska vi ge dem en chans till. Jag tror inte på dem. De kommer snor nästa gång också. För en karaktärsbrist. Om man inte omvänder sig och gör någonting nytt. Ungefär så. Nästa. Det är det jag kallar för kemi. Hur fungerar man i grupp? Den kanske man kan bättra på. Med lite sociala skills möjligen. Men den är inte så lätt heller. Är det någon som blir tjafsigt runt på en arbetsplats. Så blir det väldigt ofta lika tjafsigt på nästa. För den där karaktärs. Eller personlighetsgrejen. Bär man med sig. Och det nästa. Och sista då i det här. Det är kompetens. Den är inte så kinkigt. Nej. Därför att det går att fixa. Finns man i Uppsala finns ju inte en kurs du saknar. Alla brister du har i kompetens kan du gå och bättra på. Det är ju enkelt. Om man är inte helt obildbar så fixar man kompetensen ganska fort. Om du inte kan någonting. Ja, då fixar vi väl det då. Ungefär så här tänker jag. Kompromissa aldrig på karaktärsfrågan. För den kommer du inte kunna rå på. Samma sak när det gäller val av livskamrat.
kompromisser, och han är ju så snygg, han är kompetentare på att säga. Han är ju ett socialt snille, kemin funkar överallt. Men karaktären är lite sig och så. Du drar på det, det är det. Om du satsar på det. Det går inte att ändra. Med mindre än en djupgående omvändelse och tid. Och när det väl har ändrats, ja då har det ändrats. Kemin. Det ska vi diskutera lite alldeles sen. Kemin. Den är kanske något enklare. Möjligen kan man få till det. Men det är sällan någon ändrar det här. Är du en strulputt i ett sammanhang så fortsätter du. Om det bråkas i en församling och man flyttar vidare till nästa. Vad tror du händer? Jo, det är samma person som går och bråkar i nästa också. Det är som att det inte går att komma åt det där med gruppdynamik och annat. Därför att det är personer som har bestämt sig för min vilja ska igenom eller vad det är. Väldigt ofta i vår tid så vänder man på det här. Man börjar med kompetensen. Ett CV, då är det kompetens. Skulle jag säga så här, när du anställer folk eller när du överhuvudtaget på något vis ska bejaka någon eller i något sammanhang, gå på magkänslan. CV är halvviktigt. Det är klart, ska du jobba som läkare kanske du vara legitimerad och så. Det men det är liksom din bas för problemet. Men om du har 10 att välja mellan som har hyfsad kompetens, ja, då måste du vara jättenoga vem du väljer i det här. Så vänd aldrig på den här och kompromissa med kemin eller framförallt aldrig med kompetensen. Se på vad deras liv förde fram till. Ta efter deras tro. Alltså vad... När du rekryterar folk, vi tar den där. När du rekryterar folk, när jag fel. Ja, jo, kan ta det. Se på vad deras liv förde fram till. Var så noggrann där. Hur vet du hur en person kommer uppträda framöver? Det är väldigt enkelt. De kommer bete sig likadant som de gjort hittills. Ungefär. Om det inte finns en rejäl omvändelse och förändring. Tro inte nu. Ni vet att jag står i väckelsebranschen. Tro inte på den som direkt säger något annat. Nu tror jag på Jesus. Då kan vi säga att vi ska ta det där ämnet kära bror. Det är oss. Lägg inte förhastat dina händer på någon som är nykristen. Du säger avdela inte någon för snabbt. Utan låt de här karaktär och kemi faktiskt få lägga sig till rätta. Ja, men förminskar man inte Gud? Absolut inte. Men man är realist om oss människor. Du vet väldigt väl hur de kommer uppträda framöver. Därför att du har redan sett hur det fungerar. Track record är alltså viktigt. Inte kompetensgrejen bara. Utan hur har det fungerat. Vad säger ni om den här då, folk? Nu har vi bara här nu då. Det här är... Har ni sett den förr kanske? Det går att säga på olika sätt här. Den kan många i någon sammanhang. Ja, ta någon. Börjar du här då? Så tar... Nej, men alltså, jag förstår poängen, men lite splittrad är jag väl ändå till den tanken. Ja. Alltså, men i och för sig så sa du ju på slutet att det är omvändelsen som är det avgörande. För att jag har ju alltid den barnsliga tron att människor kan vända om. Och vi ska, alltså, jag är lite allergisk på det att man skulle välja någon för kemi bara inom musik. Om det blir så där, för jag har varit med om det här. Ja, men den här tar vi för att den passar in här perfekt med ledarskap och sådär. Och en annan då som inte gillar den på städer kyrkan eller något sånt där. Ja, och det tycker inte jag om. Men ska vi ta en omvändelse i texterna? Jag håller med dig. Ja. Självklart är omvändelsen en faktor som förändrar det här. Men inte på nolltid. När Jesus, den här kvinnan som släppas fram naken framför honom i templet. Gå nu och synda inte här efter. Det vill säga, det var inte så nu allt fixat. Utan se nu till att du lever ett liv som är värdigt din kallelse. Står det på ett annat ställe.
Det går alltså inte, för väldigt många med karaktärsbristen blir oerhört andliga i stunden nämligen. Mm. Du är svart, förlåt att jag inte memorerar alla namn när ni tog rundan. Jag vet inte. Nej, men jag tänker att många i kristna sammanhang skulle väl kalla detta att man dömer. Visst, vi är ju kallade att bedöma. Jag tänker inte att döma, det är ju ger folk en chans, en rimlig chans. Men att vara för realistisk i det, så tar man ju kanske bort Herren, att Herren kan göra stora saker i folk omedelbart. Jag tänker på Paulus, vars ögon bara öppnades. Från en dag till en annan så vände han om och följde Herren, och han gick inte tillbaka till sina gamla spyor. Hur länge tog det innan han blev accepterad i församlingen då? Precis. 3 år. Exakt. Men det är ju en annan sak. Men det betyder... Det är den jag tar. Men jag menar... Han var förföljt. Litade de inte på vem som hade visat motsatsen. Men det var ju inte fel på hans omvändelse, på hans karaktär. Utan det var snarare på dem som inte litade på honom. Men... Det jag tänker... När jag säger det här. Det är ju det. Det är inget fel på omvändelsen. Den är total och genomgripande. Men den måste få visa sig i fortsättningen, så att säga. Mm, så skilj här, du ska se så att säga, skilj mellan förlåtelse och förtroende. Mm. Ja, förlåtelse nog där. Mm. Paulus, du behöver inte överhuvudtaget släppa på det här med det. Men förtroende som apostel, han kallar sig själv för detta ofullgångna foster på ett ställe. Inte ens han själv var ju riktigt, trots att han var förlåten, det fanns ju någonting som skadade från hans gamla förföljelsetid. Ett som förföljare. Alltså jag tänker bara att man ska vara noggrann där. Förlåtelsen omedelbar. Sen är inte förtroende en rättighet. Vårt samhälle har väldigt ofta att en pastor som faller till exempel, så är det en rättighet att komma tillbaka. Det är absolut inte. Utan förtroendet är, du ska ha sagt så. Förtroendet är så finstämt. Svenska språket är inte dumt här. Det kanske ligger hans andra språk. Den ska vara. Alltså, vi säger så här att man känner förtroende för honom. Det vill säga, det är något upplever det här under mellan raderna, under. Det vill säga, du vet vad förtroendet är, men du kan inte sätta ord på det. Mm. Nej, det där känns inte bra. Jag har inte förtroende. Var rädd om den signalen. Jag bara tänkte på det sammanhanget som du började utifrån här, är att du ska anställa någon, du ska ha en medarbetare, och då tycker jag att det känns helt rimligt det du säger. Sen är det väl, så tänker vi väl säkert alla att när någon kommer till tro och omvänder sig, så påbörjar ju en lärjunga träningsprocess där man absolut låter människor vara delaktiga och bli inkluderade och få kanske göra uppgifter. Det är ju en del av att växa i tron. Om man inte ger det till folk så kommer de ju inte förändras heller. Så att, men vi kanske pratar om lite olika saker där. När jag jobbade med LP, Erik Edin, en legend av inom mittbrukarvård i Sverige. Jag var så förvånad av honom. Det kom en gammal fundare. Så lämnar han över hela mycket knippan till några parasiter var då. Nu är det vaktmästare. Och man liksom, och han, jag kommer ihåg en av de här killarna. Han sa, jag går här med din brottsförelse. Förtroendet är viktigt. Men däremot ska vi inte vara naiva i det. Förtroende gör att människor växer. Men ge inte förtroende till det här är ju omvända människor vi talar om. Mm. Ja, jo, men det är lite det här jag också är inne på, det här med balansen, att på den ena sidan att ge folk lov, ge dem en chans och en chans till om de misslyckas att göra saker, om de klantar till sig. För ibland kan jag tycka att ledare kan vara för snabba och dissa någon och säga, ja men den här, nu gjorde den bort sig, ja, det blir strul här, nu vill vi inte ha den här personen för det blir besvärligt. Men när det gäller karaktär så vill jag nog tycka att man ska anställa någon. Jag vill också tycka att det är rimligt. Jag tänker på en person som dyker upp i mitt huvud. I ett sammanhang jag var i, där var det en person som blev anställd. Och jag pratade med den här personen precis när vi kom, när X hade blivit anställd. Och jag tänkte så här, det här kommer inte att gå. Vi kommer att få problem. Den här
person var väldigt kompetent, väldigt duktig, men hade hamnat i konflikt innan och var väldigt sargad över det och var väldigt taggig. Och det går ett par månader, samma sak hände. Och det gick inte att lösa. Så jag tror ju också det här är karaktär och min person hela tiden hamnar i konflikt. Jag tycker ju inte det handlar egentligen så mycket om kemi, det handlar mer om karaktär. Ja. Ja. Att där, för det man får ett problem, va? Eller om någon har stulit på en annan arbetsplats innan eller försingat pengar, de kommer att göra det igen. När det gäller kemi så tänker jag så här, ibland kan det ju vara så att man inte gillar någon när man anställer någon. Man reagerar på den här personen och då tycker jag det är väldigt viktigt att man är ödmjuk och frågar sig själv, är det någonting hos mig? Att jag irriterar mig på den här personen. Eller är det någonting jag känner i min ande? Är det en utskillning? Och liksom skilja på de två saker. Är det något psykologiskt? Irriterar mig på den här personen? Eller är det att jag känner det är någonting, en varning på insidan? Va? Så det är viktigt att ha andlig utskillning när man anställer folk. Känner man en oro, en varning, så tycker jag inte man ska anställa den personen. Nej. Nej. Sen tror jag, det säkert sker när man inte har fortsätta. Sen tror jag det är väldigt, väldigt viktigt att bara säga det. Det är klart att människor med den mest brottslig bakgrund här på chansen och total återupprättelse till det man är tänkt att göra. Men låt det ta tid, det är bara det jag säger. Bli inte naiv. Mm. Det går liksom inte att gena förbi helvisa processen. Det är bra att vara försiktig. Och det där är ju också ett slags, ofta så i våra sammanhang så tar vi in människor för att ge dem ett offentligt förtroende. En söndagsskollärare eller någonting, ett offentligt förtroende. Jag kan bara säga att i vår kyrka har vi vägrat att ta sådana här polisregisterutdrag och annat. Därför att vi vill just tro att det finns en upprättelse. För det kan ju stå saker där, missbrukare sedan många år, och då skulle du inte få det här jobbet om det vore anställning. Men det vill ju säga, totalt förändring. Men vi måste ha sett förändringen. Förändring är inte något man tror på, det är något man ser. Vi får inte förväxla vad det är vi tror utan att se, och vad det är vi måste se för att kunna tro. Det är olika saker. Jätteintressant, och jag tänker att det här är ju inte vilken bransch som helst vi jobbar i, om man tänker, utan det här är ju Guds församling, och därför måste man vara så oerhört noga. Det kan vara lätt kanske att förföras av vältalighet, karismatisk personlighet och så vidare, och sen efter ett antal år visa sig svåra karaktärsbrister. Och ser man då att en person, nej men jag vill bli förlåten och jag vill ha min plattform tillbaks och så vidare, då har du ju ett väldigt djupt karaktärssvaghet i ditt liv. Och det är det jag tänker, att vad gör man i Kristi kropp när man ser varningssignaler på ledarnivå, så att man inte bara är omringad av ja-sägare i kyrkor eller samfund och så vidare. Och Hur liksom järn ska skärpa järn? Vem talar in i mitt liv under min resa? Den tanken. Vi ser ju det, jag menar, det är ju ett globalt problem, och även i Sverige, hur vi ser vad som händer. Och det sårar ju kroppen och medlemmarnas förtroende, och till slut kanske också lämna församlingen på grund av hur man hanterar olika saker med karaktärsbrister. För du blir förlåten, som du säger, men måste du bli insatt och få tillbaks positionen? Nej, tycker jag. Jag fick, när jag slutade, jag var i Linköping. Då fick jag jobba med Peter Halldal. Och då fick jag en bok av Peter när jag slutade. Som heter, det finns säkert här ute också. The Spurgeon's Book, Lectures to My Students. Det är en bibelskola kan man kalla det för. Och sen skickades de ut, och sen höll han brevkorrespondens med sina elever. För att liksom ge dem råd och så här.
Och då är ämnet pastorer som faller. Jag minns jag liksom, oj vad hårt, tänkte jag. Han skrev så här, lite fritt, både översatt och som jag minns det. Om någon faller i förarstolen, upprätta aldrig dit igen. Det är liksom, det förtroendet är förbrukat. Och då talar vi om grova saker. Det är ju inte liksom små grejer. Men det här, jag tror att det finns en förtroendedel och en, det kan faktiskt vara så att man inte har förtroendet och ändå är fullt upprättad. Jag tyckte då att men det är ju någon slags visdom. Varför utsätter sig för det här igen? Och jag tror vi skulle vara eniga, vi skulle kunna nämna namn i kristenheten om det har gått riktigt efter skogen. Jag tror inte det vore lämpligt att anställa en posten som pastor någonstans. Jag tror inte det är lämpligt att anställa Helge Fossmo som pastor. Han har förbrukat sitt förtroende som föreståndare. Innebär det att han inte kan vara kristen och människa? Självklart inte, för att han kan. För att han kan bli totalt förlåten. Paulus blev ju samma brott och anstiftad till mord. Så det är inte det. Men det är viktigt att liksom få lite konstigt. Man ska inte utsätta en församling för experimenter som är lite osäkra. Det är det du vill. Det jag menar. Om man då ser att jag tycker man avslöjar sig själv. Nu har jag bett om förlåtelse för det här, så nu vill jag kämpa för att få tillbaka min position. Då har du inte omvänt dig. Så är min analys. Jag tänker på att Gud är ju ordningens Gud. Och jag tänker när människan verkligen har omvänt sig, så är det inte liksom positionerna han söker, om det är ren agenda bakom, om Gud är bakom, utan först och främst så får han bara komma in. Och sen tror jag också att lita på någon, det tar ju tid, det är ingenting du förtjänar. Och förtroende, det kommer också med tiden, men allt det här byggs ju sakta upp. Jag kommer själv från gatan, jag vet hur mycket jag har fått jobba med mig själv. Alltså det är en lång väg. Alltså jag pratar inte, i kristenhet anser jag, tycker jag i alla fall, att det är mycket quick fix. Men det har tagit 10-12 år för mig att bli som den jag är nu. Hur tänker du om det? Om tiden där? Ja, alltså tidsrymden är svårt. Det kan ju vara individuellt och lite vad man är i det sammanhang. Men att det tar tid, det gör det. Helgelse, det vill säga att arbeta på sin frälsning, det tar tid. Och i synnerhet om jag, det är, nu har jag inte tid med den prediken, så jag ska inte ta det, men jag kan antyda den. När man bygger upp Jerusalems mur, när man bygger upp muren, då är det ju så att det muren har rasat ner, det är där man sätter sig tydligast till försvar och bygger upp. Och det tar tid. Det vill säga, där jag har blottor i mitt liv, där kommer fienden också att kunna gå ut och in, så att säga. Och därför tar det tid att bygga upp. I miljöer, jag kanske måste byta miljö helt. Missbrukarvården som jag var involverad i så mycket då tidigare. Det var ju så att man ofta tog ur ett sammanhang och till en helt annan stad. Och in i en helt annan församling än den som de först mötte. Bara för att knarklangarna inte blivit där. För när väl langarna kom, då var ju muren riven redan. De gick ju rakt in i livet. Och behövde de inte ens sälja, eller jag får säga. Det gick rakt bara. Där nere, och så du i svärtsen. Jag tänker också på en sån person, det finns ju i Kristi kropp så här karismatiska personer som är väldigt karismatiska, de kan tala, de kan sjunga, de alltså inger väldigt förtroende. Jag kommer ihåg, jag träffade en, vi skulle ha ett band och det första jag tänkte på den personen, vad är det för fel på den här personen? Men sen var alla så positiva så jag lade det åt sidan. Men det visade sig att det var jättemycket fel. Och den här personen har ju gått från ställe till ställe. Det händer massor av saker kring den här personen. Och fortfarande idag så har jag sett personen på nätet. Och här kommer jag också med Kristi kropp. Om en person har förbrukat förtroende i en församling. Hur gör församlingen? Och då kontaktar de andra. För att jag undrar om det här. Jag har aldrig hört den här personen göra offentlig bättring. För den här personen har mycket på sin agenda. Samtidigt som den är otroligt karismatisk. Jättetrevlig. Och så här klassisk. Ja. Predikant som vi kanske gillar att lyssna på. Sån här evangelistisk, härlig, underbar predikant. Men baksidan är katastrofal.
Det kan man möjligtvis göra och inte öka högt lite tidigare. Alltså, systemet med biskopare då, man faktiskt har sådana håller i ordning, inte dumt. Alltså, det är inte en förhandlingsfråga, det är inte en förhandlingsfråga. När man har den där situationen. Mm. Det är inte bara som katolik, bindare och biskop. Det finns en sån här one-liner som vi kan skriva ner. Det är det. Karisma. Jag vill säga, karisma utan karaktär är katastrof. Vill du inte katastrof? När människor med uppenbara gåvor saknar det här som vi talar om idag. Ett helgat, ett karaktärsliv som har blivit karaktär. Du hör också. Yeah. Jag hör vad du säger. Jag håller med dig. Men det är något som skaver i detta. Och då tänker jag på Korint till exempel. Det är ju, vi pratar ju om rätt rörigt på rätt många olika plan. Och jag tänker att Gud bygger ju, Jesus bygger ju rätt ofta på det brustna, på det som är sönder, på det som är dysfunktionellt. Och frågan är hur mycket omvändelse fanns det i Korint? Det fanns ju mycket, mycket bekymmer. Den helgelsen pågick ju hela tiden. Visst, det kanske inte är Guds plan A, Guds plan B, det kanske är Guds plan D. Men det du säger, och jag håller jättemycket om detta, men det är så lätt att hamna i religiositet i det. Men om man säger så här då, jag har inte sagt att den som inte håller sin karaktär inte kommer med i gemenskapen. Jag talar inte om församling, självklart. Vi har gjort i Pingstkyrkan i Uppsala en grej som är, ni förstår bättre om jag inte riktigt. Tänk er när man skär in, när man tar en avokado. Det har varit vårt det här med lära och liv och så. Då har vi sagt så här, vi vill inte vara en kokosnöt med ett stenhårt skal och skvalpigt inne. Man måste ha tydliga gränser och så blir det biologins skvalpigt. Vi vill vara som en avokado. En tydlig kärna och den är oförhandlingsbar. Men ett mjukt yttre. Så i den här bilden, alla bilder haltar man ändå. Alla är välkomna i gemenskapen. Vi skiljer alltså församling och församlingens gemenskap i två olika saker. Det vill säga alla är välkomna. Kom och var med. Det är så, det är vår bästa organisationsform. Och, men däremot att säga att du ska få vara söndagsskollärare. Vi kan ju till exempel inte ha en söndagsskollärare som lever på något område rakt emot vad vi lär. Det går inte. Då är det liksom tydligt så här då. Vi står för att man ska vara gift på sambo. Nu vill jag inte döma någon när jag säger så, hur vill man ha det. Så säger vi. Hur vi tror att vi rekommenderar det. Då kan vi ta en söndagsskollärare som en sambo. Det går inte. Utan gift det. Det är vi tydliga och det har funkat bra. Det är absolut inte hårt jag säger nu. Men det är liksom enkelt. I en församling som våra, mycket, mycket nytt folk. Och så pass mycket som man kan aldrig känna individer personligt. Då får man ha ganska tydliga sådana här, det här gäller hos oss. Men alltså hela idén är ju att människor som är trasiga, som har misslyckats, är med i gemenskapen. Så det är inte det jag säger. Men jag talade om att tilldela ett ansvar. Hugg någon på ekonomisidan. Som kommer att bli frälst, vad ska vi ta? Någon storfifflare. De är tyvärr många så det är svårt att hitta på en. Men ändå, som har fifflat med ekonomi i sitt företagande. Eller i sin, och så blir de frälsta. Det är ju inte så. Det kanske är den absolut bästa på att sköta församlings ekonomi. Men det kommer att ta tid, det kan jag säga. Innan vi överlåter församlings räkenskaper till den som har visat svaghet. Att muren är riven just där, så att säga. Ungefär så. Ja, men jag förstår lite bättre. Ja. Så att det inte att ut, tvärsom, alla vi som är svaga på olika sätt har ju fått det är gemenskap som inkluderar. Men det kräver en tydlighet i kärnan. För det blir väldigt oroligt, det händer ju i alla sammanhang också där jag finns, att vi helt enkelt pekar ut fel personer där det saknades karaktärsdrag, men vi visste inte. Det skapar alltid en osäkerhet när vi pekar ut
enskilt sammanhang. Någon som liksom får träda framför de andra men saknar det här. Då blir bara oro av det. Man kan aldrig rehabilitera, upprätta någon med att ställa dem i ett ansvar. Det kan vara fortsättning på en omvändelse så småningom. Ja, det tycker jag verkligen. Han var ju en av apostlarna sen. Så det var ju verkligen så. Men han fick lugna sig i 3 år. Det var för lätt för honom. Ibland tänker vi de här som lite... Alla var inte enkla fiskare från Galileen som följde Jesus. Och framförallt inte Paulus. Det är väl bibelforskningen, det går väl, det har ni säkert läst på betydelsen, men om jag begriper så är det så att det är ganska tydligt idag att när Paulus framträder så är han, vad vi skulle säga, borgmästare eller chefsjurist i Jerusalem. Han är alltså högsta nivå. När han återvänder sen så har han tillträde till överste prästen. Det hade inte vilken bonde från Galileen som helst. Men han är ju förmodligen släkt till mig. Och det ordet som det står där, han är på väg till Damaskus för att förfölja kristna, där han blir frälst då. Då står det att han hade fullmakt, eller det här på svenska. Där vill i alla fall de som har läst på mycket Mishna och Talmud hur det här fungerar. De vill säga att han var fullmakten, alltså hans ämbete gav honom rätt till detta. Det är alltså inte så att någon hade skrivit ett papper som han hade med, utan det var den formella auktoriteten som reste till Damaskus och kristna. Så han var inte, men han fick ändå, det var inte så, åh vad bra, nu har vi liksom äntligen rekryterat en kändis här i Jerusalem. En som behärskar alla språk, han suttit vid Gamaliels fötter, bara det. Alltså han hade ju hela CV-t lyste ju av stolthet runt Paulus. Du lugnar ner dig, 3 år. Sen kanske vi kan ha ett församlingsmöte och se om vi vågar släppa in honom. Det var alltså den här, du var inne på det, den här liksom kändisen, eller någon, det var flera av oss som var inne på det, liksom att någon kommer med en karisma eller en gåvor eller position. Låt oss ta det lugnt där. Så att dels får folk rotas i sin frälsning, men också få församlingen att lugna ner sig lite grann och se vad det här är. Ja, kemi. Okej, det går nog att fixa karaktär och kompromissa aldrig. Kompetens, det går att fixa. Det är bara att anmäla sig på en kurs och fixar man det. Det är faktiskt inte så svårt. Vänd aldrig på det. Låt aldrig det för att man är en fantastisk sångare och dominera församlingen som om du inte har ett liv som faktiskt vittnar om det. Det ska vara någon att följa även om de är hesa, så att säga. Ni hänger med. Så att man inte, alltså, se på vad deras liv, tänk på era ledare som har kunnat se på vad deras liv ibland är, och vad efter deras tro. Det är och förblir i livet man lever, som är själva fundamentet i deras liv. Eller för den skull som förälder. Och här har jag misslyckats. Så det kanske det går upp en sån där. Men visst kan det vara situationer där jag är. De vet ju hur jag är. Förtroende jag vill ha och det är alltid sett. Men det finns ju saker också som de inte skulle anföra liksom till mig. För de vet ju hur jag är på saker och ting. De vet ju vilka talanger jag definitivt saknar. Det är ju så mina döttrar armbågar ju bort när jag spöjer och fixar lite mat och sådär. Och har de behöver. Helt bryskt. För de vet att det inte var jäkligt ofta när de växte upp. Ungefär så. Så att visst, det finns ju det. Förtroendet är det. Yes. Nu ska vi se här. Så jag håller rätt på vad vi säger. Den där har vi ju... Ta efter deras rörelse, den teologiska delen, alltså gränsdragningarna, var noggrann med dem. Flytta inte de här urhålliga gränserna. Låt mig innan kaffet också säga så här, att flytta gränser, det gör vi väldigt ofta när de gränserna blir utsatta för attack.
när vi säger att man säger, gör en nykterist. Och så kommer man på det lite fina vid jobbet. Och så har de glömt att köpa alkoholfritt när alla ska skåla för en arbetskamrat som... Det är en väldig grej att gå ut och spola upp lite vatten i plås och stå där och se lite dum ut. Det är då det testas. Det är inte liksom i det allmänna, utan det är oftast flytta inte en uråldrig gränssten som dina föräldrar har rest. I synnerhet inte när gränsen är ifrågasatt. Hänger ni med ungefär hur jag tänker här? Du säger att i mitt eget liv, det är inte ta typiska då. Den som frestas till otrohet. En jättesnygg person på jobbet som dessutom är trevlig, vilket inte den jag är gift med för tillfället. Alltså, hela det här har byggts upp nu i tanken, ungefär i slutet av tiden. Det är inte då man flyttar gränsen. Tvärtom. Det är då man bygger mur i länder. För jag har en karaktär, jag har en princip, jag vet att jag ska. Mm. Så att man inte låter situationerna avgöra. Jag kan ta några sådana här exempel. Jag vet, vad kommer ni att spela? Det här spelas in för några bandar ska skickas ut till media sen. För våra studenter som inte kan vara med och några lyssnar online. Bra, då vet jag bara så att det inte... Jag vill vara så fri som jag är ändå, men ändå. Alltså, när man tar sådana här frågor som har varit aktuella nu så är det ju inte nu vi flyttar positionerna om vi ska samköra äktenskap eller inte. Låt oss vänta några år sedan. Det är lugn och ro. Så att man inte tar ställning därför att de här gränserna, det trycks på dem så att säga. Och som det ju ofta blir. Vår församling, vi är väldigt tydliga att man ska vara gift och inte sambo. Och så kommer sångledarens dotter och har flyttat ihop. Och helt plötsligt ska församlingen börja diskutera. Kanske vi skulle välkomna då. Därför att det kommer nära. Är det någon gång man inte ska flytta i låga gränser så är det när någon försöker överträda dem. Och det här är tufft. Det krävs karaktär. I det personliga livet, det är ju inte, ta den där lite billiga rökgrejen, det är ju inte röksuget som avgör om man ska röka. Utan det är tillgången på det som avgör om jag gör det. På samma sätt här, att man inte, det är så lätt att man har väldigt bestämda åsikter. När inget gäller. Och när det gäller då börjar omedelbart flytta gränsen. Mm. För då kostar det någonting. Där tror jag att man har en skyldighet faktiskt som kristen. Att upprätthålla. Mm. Det finns ju många, många exempel på det. Ni vet de här tre grabbarna som alltså i dagens boken. Shadrach, Meshach och Abednego. Alltså de flyttade inte gränsen. De höll sin kors. Du får säga vad du vill. Vi kommer inte att förändras. Vi kommer inte att tillbe. Vi kommer att fortsätta äta grönsaker. För det är inte korsutlagt att det är väldigt tunga i de texterna. Vi vägrar att kompromissa med vår tro. Konung, du ska veta. Alltså där är det viktigt. När du står på Duraslätten och ensam står upp och alla andra har böjt sig för kungens bil. Det är då det kostar. Att liksom ha lite eld i något lite potent karismatiskt möte och tala om bibeltro. Det krävs ingen tro för alls. Utan det är när du står ensam på Duraflätten. Det är när du står ensam på jobbet. I de här enkla grejerna. Typ det här. Och en som kom, det är ett tag sedan nu. Men min arbetsgivare säger så. Jag kör väldigt mycket tjänster. Och jag får minersättning. Att inte visa mig, men en minersättning. Och när min arbetsgivare på grund av att det är skatt på det som överstiger över 25 kronor. Så säger man så här, kan inte du istället för att skriva 25 kronor, det är 50. Vi dubblar din ersättning, men du säger att du har köpt mer. Hur gör jag? Jag går upp till chefen och säger att nej, jag är så fin och så tänker inte göra det. En person som har en oerhört svår situation. Rådet är att du kan inte kompromissa med. Du kompromissar du här, så kompromissar med nästa. Du kommer snart att vara någon av dina kunder du ska dra pengar i. Alltså, du får nog faktiskt sätta jobbet i pant med. För det här. Du kan inte gå med på att själv börja bli en lögnare och till slut få skriva under det deklarationen med hjärtliga hälsningar istället för heder och samvete. Du kan inte ha det så som kristen. Alltså det är där när man står ensam på Duraslätten, det är då det gäller. Flytta inte rågångarna då. Det kan hända att vi behöver teologiskt bearbeta saker och ting, men inte i brinnande krig.
Det är inte när man blir anfallen som man behöver hålla på och debattera om skyttegravarna ska gå sig eller så. Utan då inte en helt annan verklighet. Nämligen då är det att försvara sig mot anfallet. Så är det i våra liv. När anfallet kommer, då är det oerhört viktigt att det är då jag avstår. Det finns många exempel i Bibeln som jag sa. Grabbarna i Danielsboken och Daniel själv naturligtvis. De hade ju till och med, de klämde på hullet på dem. Alltså det var ju förnedrande. De skulle hålla sin kors och vägra äta kungligt. Ni vet det i början av Danielsboken. Och se, konstaterar man att man är ett bättre hull, står det. Än de här köttätarna. Skälet att de åt grönsaker var inte att de var vegetarianer, utan det var ju att de inte kunde hålla kosher, för grönsaker är alltid kosher. Det var ju skälet. Och man kan ta Josef. Har ni tänkt på hur han gör? Han har då suttit i fängelse och kastat i brunnen först och fängelse, och så kommer han ju lite upp, så han har ju som, vad ska man säga, husföreståndare hos Potifar. Och hans fru börjar ju och försöka fånga honom och snälla honom. Och kom och lika hos mig. Ni kan den här texten. Mm. Vad är det han gör då? När hon hugger tag i honom och ska dra ner honom i sängen. Vad gör han? Jo, han släpper kläderna här för manteln. Och sticker därifrån. Lämnar karriär och allt och blir fängelse igen. Och han säger så här till henne. Hur skulle jag kunna, när hon säger kom och lika. Hur skulle jag kunna göra så mycket ont och synda mot Gud, säger han. Inte mot husbonden. För han har sagt tidigare att Potifar har inte undanhållit någonting i det här huset förutom just du. Allt annat förfogar jag, men inte dig, hans fru. Hur skulle jag kunna göra så mycket ont? Inte att synda mot Potifar, utan mot Gud. Det vill säga, Josef hade en förståelse av att nu är det inte läge att kompromissa. Nu är det inte läge liksom att anamma den egyptiska livsstilen. Eller överklasshemmet där han hade kommit. Han som var en invandrarkille, förmodligen ganska klen på det egyptiska språket. Det är ju mycket troligt att det hördes på honom. Han hade väl lärt sig lite fängelseslang möjligen när han satt i fängelse. Men annars var det ju en främmande fågel hos Potifar. Det hade ju varit otroligt lätt. Tänk vilken möjlighet att komma upp sig. Nej, hur ska jag kunna göra det här? Och synda mot Gud, det begriper jag. Och sen sticker jag. Lämnar alltihop och får ut så en period till. Utav fängelse och gällande. Det är alltså någonting där. Flytta aldrig en urådig gränslän som dina förfäder har rest. I synnerhet inte när det är just det där problemet. Många frikyrkor. Jag får nog säga frikyrkor. För det är annars lite mer fastskrivet i historien. Många frikyrkor. Blir svajiga i sin teologi. När det dyker upp någon som har problem med just det man har att lära. Reaktionen ska vara det motsatta naturligtvis. Vi talar om befrielse, upprättelse, liv på ett annat sätt. Det är ju inte när ungdomarna börjar dricka en massa alkohol som vi ska säga, ja, det kanske inte så dumt för de unga nu för tiden. Nej, tvärtom. Det är då man säger stopp. Vi har sett hos mina släktingar vad det har gett. Vi har det i generna. Vi är halvfyllda om hela bunten i frikyrkan, säger forskarna nu. Därför att vi är den typen av människor som vi är, och i synnerhet i karismatiska sammanhang. Det är väl lite kickseekers, använder de. Vi har en vår kyrka som är forskare. Kickseekers, de kör lite för fort, de åker i branta backar och de ger sig här i kyrkan. Och där. Det är liksom den typen. De är predestinerade till att bli missbrukare. Så konsekvensen av alkoholbruk i en frikyrka blir mycket, mycket värre på sikt. I populationen i allmänhet blir det var tionde som blir missbrukare. Var tionde brukare blir missbrukare. Det kommer att bli mycket värre om det öppnas bland oss. För vi är många av oss. Har det här med oss i vår personlighet. Och nog är det så att det körs lite fort och det åks fort och det är lite högljutt. Och det är den typen.